Så, välkomna till den här lilla dragningen om digitalt berättande och lite mer med klippor och presentationen. Och jag heter Anna-Lena Stolt Persson och är inkluderings-inclusivity-kaktiv. Vi har ju, i min Google-presentation så kan man ju göra mycket roliga saker. Till exempel jobba med berättande. Och ett sätt, det är att man kan till exempel, många jobbar ju med STL-modellen, att man skriver sig till lärande med att man har inspiration, förståelse, texttyp, skriver tillsammans och ni sätter. Antingen så jobbar man med den här, så har man en helt annan metod för att skapa texter med eleverna. Men det vi gjorde när vi gjorde det här med mina elever var att vi skrev en berättelse som hade olika slut. Så den som läste fick välja vad som skulle hända i berättelsen. Så då började eleverna att göra det här först på papper och penna. Att de hade en början och sen händelse och så lite olika alternativ vad som skulle kunna hända i den här berättelsen. Och då kom man fram till lite olika slut beroende på vilka val den som läste gjorde. Och sen så fick de skapa varsin Google-presentation. Och där är det väldigt lätt att länka vidare. Så när man gör en Google-presentation, gör en slide, en bild här för varje sida som man har tänkt att använda i sin berättelse. Och om man gör det från början så har man liksom mallen klar, så kan jag sen fylla det med text och bilder. Så det här handlar om Luman. Han var ute och lekte. Och då fick eleverna skriva i texten, hitta bilder, lägga till. Och sen lägga till två stycken former. Högst upp där så kommer jag lägga till former i olika modeller. Och då var det alternativet. Vad kommer att hända sen i berättelsen? Och beroende på vilken du klickar här då, så kommer du till något annat ställe i presentationen. Du hoppar kanske till slide nummer 5 här och nummer 7 där. Och det är lätt att markera vad den trycker kontroll på skriv och bara välja vilken bild ska hoppa till. Vi använder även inlärning, en ljudupptagningsapp så att alla läste in sin text också. Och så la man en länk till den inlästa texten så att de som yngre barnen som sen läste den här historien som deras äldre fader hade gjort, de kunde klicka på den här och få den uppläst av den som hade gjort den. Och sen då när sagan var slut, för det slutar ju alltid lite olika, oftast så försvann den här figuren på något vis, men vi uppmuntrar till att man ska få ett slut på berättelsen, det är inte alla dör. Men det är ju hoppiskt, det går på lågstadiet. Men när berättelsen är slut så vill man ju gärna göra den igen, för man vill ju prova de andra alternativen. Så då lade vi in en knapp här på slutet, så det var börja om från början. Och då kom man tillbaks till nummer 1 i sin presentation. Och så kunde de läsa den på goa. För att presentera det här sen så la vi fram QR-koder där alla presentationerna var i presentationsläget. Och så fick de sätta upp dem på papper utanför biblioteket. Och så kunde alla som ville läsa bara gå och skanna koden. Och så fick de upp berättelsen och kunde läsa den. Och sitta där och tänka, om man hade en platta eller en telefon eller en kronor som är. Och hade alla skrivit lite på dem. Så det här är ett sätt att använda sådana interaktiva presentationer i berättande med elever. Och det här kan man göra med yngre elever också, för de kan ju prata in texten eller de kan få hjälp att skriva. Man kan jobba tillsammans. Man kan jobba med jättestora elever också. Det beror ju på vad vi skriver och vad vi har för krav på texten. En annat sätt att presentera det är att göra en interaktiv bokhylla. Så det här ser ut lite grann som Book Creator, men det här är också gjort i Google-presentation. Så då för att man ska starta en presentation så finns det, om jag klickar på den här så får jag göra en kopia på en som ser ut i det formatet. Så fick de själva ta en bild på första sidan i sin bok och så la vi in dem som bilder här. Klick bara till deras presentation. Den här länken går vidare till deras någon annanstans. Men det var enkelt. Samlade på ett ställe, vi kunde publicera det i Google Site. Föräldrarna kunde gå in och läsa, de satt hemma och läste upp allas berättelser för hela släkten. Så det var ett väldigt bra mot, då fick man liksom en extern mottagare till sina texter, vilket verkligen uppmuntrade dem i sin skrivande. Och den här bokhyllan kan man ju göra lite hur man vill. Det bestämmer ju bara du som gör det. Eller post-it-lappar som också är klickbart vid varje lapp. Klickbar länk.
Man kan ju också göra det här om man ska göra till exempel faktatexter. Du har den första sidan, istället för att jag står och klickar fram bara min text, så kan jag dela den här med andra. Och när de läser så bara, åh, vad är det till björnen egentligen? Och så klickar man på föda där. Då kommer man till den sidan och man får lite information. Man kan ju göra, också beroende på ålder är det bara, bilder eller mycket text eller läser. Och så också kom ihåg att göra den här tillbaka till början knappen. Så man hittar tillbaka till början. Här har jag också länkat till, har de också länkat till ett quiz. Nu gjorde de ett Google-formulär utifrån information som de hade gett i sin presentation. Så hade de satt ihop 4-5 frågor. Som är det annat man, när de lämnar då, har tittat igenom den här på olika ställen. Så fick de klicka här, då kommer de till formuläret, fick svara på de här frågorna. Lite koll, har jag förstått det? Jag har lärt mig någonting om det här. Och allting det här sköter sig själv. Det ligger öppet, eleverna kan jobba med det självständigt. Det tar lång tid och lite kort tid, man kan göra det. Så det underlättar väldigt mycket för mig i klassrummet. Man kan också jobba med det här, presentera mig själv. Bra, i början på en termin kanske, det här är jag. Då kan man också lägga in, de här länkar till andra stället i presentationen, den här länkar till meditation. Och man kan också länka till exempel Google Maps. Så klickar man på den här, då kommer man till en punkt, ja men här bor jag, då ser man på kartan. Det här ser ut, här är jag. Så att man kan både länka internt och externt. Jag använder också mycket Google presentationer när jag gör sådana instruktionsböcker. Så här till exempel är det hur man kan jobba med Google-formulär. Botten, ligger en presentation här bakom en presentationslänge och så klickar man då, vad vill jag ha för någonting? Så, vad är det jag vill lära mig eller vill jag veta mer om? Då är det de här klickbara länkar också i den här presentationen. Så det är ett sätt man kan jobba med också. Det måste inte alltid vara att jag berättar en historia eller hittar en presentation. Och jag kan som pedagog också använda det här som bygga instruktionsböcker. Eller så har kollega jag hur det använder. Hula upp hela planeringen på fasta liksom kopplingar till läroplanen och allt. Instruktioner och skolor och så. Och i och med att det ligger i en presentation så är det också väldigt lätt att dela det med föräldrar. Eller med kollegor. Så att det är lätt att komma. Post-it-lappar, väldigt många inte post-it-lappar. Finns det någon lärare utan post-it-lappar överallt? Så då kan man ju också använda det, bara för att göra det som en kul layout. Och de här är också klickbara. Det här är en tips och tricks. Tricks och tips-sida som jag har med mina kollegor. Så jag har satt upp lite olika tips när det blir nytt. Så klickar man runt här, kommer man till tips och så kommer man tillbaks. Man kan också jobba med andra typer av texter, tidningar. Jag gör en klasstidning digitalt. Den här har inte jag gjort. Den har finns färdig på Slidemania. Så det finns massor med sådana templet i olika sådana här gratisforum. Som är färdiga presentationer eller PowerPointer man har. Här då så kan man skriva en artikel och så kan man göra den klickbar till sidan. Så, har man en, så bläddrar man i tidningen genom att klicka då på olika delar av den här. Och läsa mer om just den delen. Och då kan man ju i en hel klass jobba med en tidning och så gör man olika sidor, olika personer. Men man har alltihop samlat och så kan man ha klassens skoltidning i det. Man kan också jobba med escape room. Här är bilderna klickbara och då kommer man till olika frågor och klurigheter som man ska lösa innan man kommer vidare och får koder. Men alltihop är bara i en presentation med klickbara länkar i presentationen och utanför. Det här tillägget använder vi när vi ska spela in ljud. Det går att använda på Chromebooks. Man lägger till det i sin Chromebook. Eleverna kan också lägga till det i Chromebook. Man behöver inte logga in och ljudet sparas direkt i deras drive. Så att det är liksom ingenstans att ta vägen någon annanstans. Så att jag öppnar den här, lägger till den, spelar in. Ljudet sparas på min drive. Jag gör så att alla som har länk till ljudet kan lyssna på det. Och då kan jag lägga in det i den här presentationen, till exempel om Luman som jag hade i början. Det är inspelat med en sån. Och då kan alla som lyssnar då klicka och få upp läst. Den här kan man också använda om man gör muntlig återkoppling till elever. Så då kan jag, om de har skrivit en text, kan jag prata in återkopplingen. Lägga länken i en kommentar och när de klickar på länken så då hör de återkopplingen.
hur man då när man presenterar i visningsläge. Då tittar man här uppe. Vi lärde oss igår om ni boxar, va? Martin där. Adressraden helt enkelt. Där för varje, allting, varje fil har ju en adress. Då letar man redan då på, man går till startsidan i presentationen. Titta här uppe i adressfältet. Leta reda på det här snedstrecket där det står edit. Ta bort allting som står efter edit och skriv ditt preview. Frågetecken 1 är lika med minimal. Om man använder den adressen då, då öppnas det i visningsläge. Och den här lilla frammatningsknappen här nere försvinner. Så man liksom upplever inte att det är en presentation på samma sätt. Skriver man bara preview, då har man frammatningsknappen kvar här nere. Som det brukar dyka upp en liten grå sidan 16. Men det där är rent visningsläge. Och sen använder jag den adressen då för att länka i de här olika klickbara. Och sen publicerar jag den här. Det kan man till exempel, antingen så gör man så och skriver preview och använder den. Eller så går man in på arkiv, dela och här publicerar på webben. Då får man också en kod. Eller en adress som man kan använda och länka. Då kan man välja att om man publicerar den, att den bara är synlig för de som har länken och att den inte går att söka på. Så, det var lite tips och tricks med Google-presentationer och berättande om hur man kan jobba vidare med det. Tack för att ni lyssnade och kom igen, jag är kvar här, så kom igen och fråga mig till. Sen måste jag fråga. Det går att backa. Det här är bara, frågan är det här i presentationen? Ja, den här är byggd i en presentation. Och då finns ju de här formerna, uppformer. Och sen har jag länkat, de här är länkade till en annan sida i presentationen. Men den här är länkad till en Kahoot som ligger aktiv. Och den här är länkad till en karta. Och som jag tänkte, tror att om jag klickar på den. Så öppnar en Google Map. Och jag går på livet. Det här, vi har jobbat med det som ett escape room, det gjorde vi med här, det är kollegorna. Så de här bilderna som vi har tagit bara en bild åt det, och sen har vi klippt in andra bilder och de är länkade till olika uppdrag. Det kan vara ett quiz man måste svara på eller något papper där man ska lösa ett korsord eller något till att skriva in svaret. Så att man får liksom hitta det. Jag tror... Bra fråga. Så tack för att ni lyssnade, jag är kvar.